Varmt välkomna ska ni vara. Nu har vi klätt upp oss och ska hämta den här bensen. Den här har ett biologiskt lackskydd som det ser ut just nu. Men under det här så ser det ju faktiskt riktigt bra ut och det är därför den här bilen är lite intressant. För att här kan vi göra en riktig transformation. Att det är liksom en transformation. Att vi Mr. International precis. Has done it again. Nej, men alltså skämt åsido så det är ingen mycket rost på den om man säger så. Det är lite nytrostkant där nere ser jag. Men det är allmänt välhållen faktiskt. Precis. Men då ska vi se, däcken såg ju inte speciellt friska ut. Har du fått med bakdäcken som har spruckit hela? Öppnar upp passagerarsätet också. Men nu är det här lite grann... Nej, så. Oj. Kolla där, vad var det där för någonting? Va? En getingbo. Har du det? Kolla. Han flyger på det snart. Nasty shit alltså. Kolla in här istället. Varför se? Se. Nu förstör vi deras stad liksom. Det känns inte okej. Åh jävlar. Man ser till och med bikak-grejen. Eller geting-äckel-päckeläggen i alla fall. Va? Vi lär ju pilla bort den. Eller ska vi låta den där vara kanske så tar vi den. Ja, de har ju flyttat. De är inte kvar. Men förlåt. Det här är ju faktiskt en riktig delikatess, Robban. Ska vi smaka lite? Va? Var det slut på det roliga? Nu får jag inte upp dörren. Nej men alltså jag tänker mig så här att det här är ju som en gammal 240. Den här kan ju... Vi har med oss soppa, batteri, startkablar, booster, lite verktyg. Så jag utgår ifrån att vi kan köra på den på vagnen i alla fall. Med tanke på att däcken ser ut sådär så... Jag tror att den kan ha vuxit fast i backen så att vi kanske inte kommer någonstans. Men det märks inom kort. Ja, men det finns ju potential att få dörrgångarna lite renare i alla fall. Här. Benz original huvudöppnare. Nej! Det där gick inget bra, Jocke. Nu kommer Nej! Nu får vi inte igång någon bil. Men den är ju lite öppen väl? Går det inte att... Nej men du måste ju dra in där. Första gången jag har hört Jocke. Nej! Vänta, ja. Har du tagit nu? Ja, vi har inte många försök på oss. Nej, nu är det nog typ färdigt tror jag. Vänta, kan man inte... Så vi har ingen tång med oss heller va? Nej, vi har inte. Fuck. Jaha, nej. Ja, så var det med den. Tack för den här gången. Syns i nästa episod. Jag tror det där kan bli lite halvlurigt faktiskt. Ja, vi skulle haft en tång. Jag tog med en polygrip. Se, jag tänkte till. Det är inte bara stök med Jocke. Yes! Ska vi knyta på... Här finns det mycket smått och gött. Men samma sak här inne. Det här kommer ju se ut som nytt i stort sett. Ja men den är inte muggig. Vi skulle haft lite sån här isolering kanske. Eller kommer inte annars behöva ta bort isolering. Ja. Så finns det väldigt gott om kompost här framme på den här också. Som jag hoppas blåser bort innan vi kommer till ja, men, aj, här har vi också en sån här grej som man kan vara bra att ha emot rummet. Typiskt bra att ha grej. Ja. Det var ju lite bistert alltså. Åh helvete! Kommer han blåsa bort i den där? Ja, vänta, jag ska dra ut den här. Ja, du ska ha en ny. Det måste vara lite safety. Safety precautions. Det ska ju gå och vika upp. Ja, exakt. Så. Den där är inte blåsa i huvudet. Nej, men om du har väl... Eller låser du upp den där? Går den... Nej, den låser av sig själv. Ja, nu? Ja, precis. Nu är den låst. Ja, men det här är lovande. Släng in lite ny soppa ska vi börja med. Innan vi provar. Nu får du skynda dig Jocke innan vi dör. Just. Var la jag nyckeln? Sitter nyckeln i? Ja. Vänta då. Men det går inte när det är...
Undrar om det låstes upp där. Nu. Så är det. Nu. Ja. Den har ju drag också. Åh, fy fan vad det luktar gammal muggig soppa där alltså. Fy fan. Ja, det luktar inte så här gammal soppa, utan det luktar halvmodern gammal soppa. Det luktar värre än Daihatsu. Ja, det gör nästan det. Det tror jag att det var längre sedan den här fick. Nu spädde vi ut den lite grann. Oj. Kast på så här mycket soppa på vin. 5 liters. Alltså det är helt sjukt att de inte har blipp på alla. Alltså jag menar, typ OKQ8 borde ju ha det, tänker jag. Ja. Det är för dyrt. Du får tänka att det var i Krokom också. Ja, men de har ett bra värdshus. Ja, så är det. Det är de vida känt för. Ja, men vad bra. Då hoppas vi lite grann på att det här är... Den har ju blåa Biltema tändkablar, så det där är ju att lösa sig. Du flödar i järnet här. Rinner, men nu har den kommit fram soppan, men varför rinner den ut, för det är frågan. Vart kom det så? Oj! Ja, det rann rakt ut typ. Känns som att det... Fan vad det luktar! Ja, det luktar som hälften lacknafta, hälften soppa och hälften gammalt mögel. Det är så här lysfotogen. Ja. Men, vart kom soppan ifrån då? Ja, men den kommer härifrån, förgasaren. Ja, men kom den så att den flödar och släpper ut, eller? Oj, tänker vi göra så här. Kan få Eller är det en slang bara som är sprucken, som den här gamla klassiska... Vad var det för bil? När vi höll på att tjafsa om... Ska man inte få upp den här? Alltså den här huven kommer vi typ få i huvudet 200 knyck alltså. Helvete vad det blåser alltså. Stjärna. Om vi ska... Nej, ja. Alltså shit vad det blåser. Här kommer väl soppan in. Jag undrar om vi skulle ha... Jag tror nästan det kommer härifrån. Om du Vet du vad jag tuggar tänker? lite grann på... Jag tänker så här. Jag tänker att vi hänger på batteri och den där. Annars kommer vi tömma boosten. Ja. Nu är jag på gång. Ingen match. Ja, men det nu kommer ingen soppa ut heller. Du, startgas. Vi skruvar lös. Ja. Jag tog med mig 10. Kan vi blåsa in här? Ja. Kör igen då, men det verkar inte som att han är sugen på... Nej, det är bara på startgas han går. Vad säger jag? Nej, vänta då. Vänta. Nu fick vi en liten knall. Nu!
Men nu verkar det som att han ändå är på gång. Ja. Om du håller lite gas nu då, dör han? Nej, då, han dör direkt så det är bara att låta han tomgång här ett tag. Ja. Det känns som man... Nej, det verkar... Bara på. Vänta nu då. Vi provar bara han på tomgång då. Jag tror att... Han får stå och bli varm nu då, får vi se. Men jag tror att he upp kopplingen så dör han, för då snurrar svänghjulet lite grann. Kolla nu. Nej. Nej då. Nej. Nej, men låt han stå och gå en stund. Das ist gut. Men du, vi gör bara så här. Ja, just det. Det här är ändå bra grejer någonstans. Vore det inte för att de rostar så förbaskat så kolla här då, Robban. Får du lite wildlife. Åh jävlar, det är ju en, vad heter det? Vad heter de med stor röv? Svart änka. Ja, men det är väl inte en sån antar jag. Nej, det är ingen korsspindel. Det är ju en sån här, en husspindel tror jag att det är. Jag kastar den inte på. Den är kvar där. Han ramlar ju ner. Nej, men det finns ju otroligt stor potential att göra den här bilen fin i alla fall. Ja just det fan. Det är fan blytillsatsen här jäveln. Ja, men det är ju bra. Men de går ju kör länge ändå. Ja. Anna, vi har ju lite här. Ska jag hälla i? Men jag tror inte det skadar i alla fall. Blytillsats. Men var det på de här alltså? Ja fan. Det kommer jag ihåg nu när jag såg det där bak. Att det här fick man hålla på med. Och så bara, hur mycket tankar fick man suga upp den där jäveln. Och... Ja, kanske. Här ja. Här är cake. Fan, det ligger ett par premium startkablar här bak också. Tjockkablarna. Grova grejer. Den enda skillnaden är att de hade mindre. Här har de ju inte kostat på koppar utan de har ju kostat på tjockare plasthänder bara. Just det, måste ta bort lossare på den sidan. Vi får ju se. Jag tror att den sitter fast. Ja. Och att jag tror inte att jag kommer orka gasa igång han nog. För att alltså innan den där varvar ur, det är fan... Lite juckning bara. Bromsarna kanske. Hur bra som helst där. Se. Ni är snart hemma. Kommer gå bra. Se, vet du. Kan ta lite hitåt.
Ja, sådär. Blir bra. Ja. Vänta, stopp. Kör. Ja. Den står ju där den står där också. Ja. Ska vi ha. Grejer där då. Das ist gut, som man säger i Tyskland. Börja ta bort sånt här löst liggande skit innan man tvättar. Annars så kommer det ju blåsa runt så in i helvete. Så det är bra att ta bort det värsta mekaniskt med händerna först. Sagt, när isoleringen ser ut så här, det är ju ingen mening att ha kvar den. Lika bra att ta bort den, så antingen sätter man dit till ny eller så skiter man i det. Men det är ingen mening att ha kvar den som den ser ut nu. Nu är det här en gammal Merca också, så att den här stolen går ut fan. Till och med kanske få tag på färdigskurna och såna här. Det är inte som till Daihatsun då det inte finns jättemycket grejer. Här finns ju allt man vill ha, mer eller mindre. Bara man letar lite. Det är nice. Då ska vi börja tvätta den här då. Då är det ju alkalisk som gäller. Spotless. Till en sån här bil som är väldigt dålig så kommer det ju gå en hel del. Då kan man, alternativt finns ju spotless på 5 liters dunk. Det kan vara bra idé. Så kan man bara hälla den, antingen om man har köpt en 1 liters också kan man bara fylla på den. Eller om man köper en Presolflaska, tomflaska, någonting och häller upp i. Annars har vi även autoclean. Det som är med den är att då måste du ju späda den själv. Lite stökigare, men det är lite grann hur man känner att man vill göra. Men då kör vi på här på huvudet. Nu Joakim, glöm inte du att lägga på foam på det här och sen. Precis. Nej, men det är viktigt att, alltså man ska ju inte dra på det starkaste för då typ oxiderar man ju sönder lacken. Så då tar man en ganska mild alkalie och sen så får den ligga och dra länge. För då riskerar du inte att sabba någonting. Då är det bra att lägga på ett lager med foam. Så, nu går jag tillbaks. Då lägger vi på lite foam. Så det får ligga och äta ordentligt utan att det torkar in. Så att det får jobba ordentligt. Man ska låta medlen jobba. Högtryckssätten ska inte göra någonting. Då har jag lagt på foam på huven, ligga och verka. Så då kör vi på och fortsätter på resten av bilen också. Så det får... Nu har vi fått verka ett tag då. Ska vi prova med en pensel bakom om det släpper eller om det har brunnit fast ännu mer. Vi får titta. Ja. Ja, där sitter vi fast, kan man säga. Vi har kört lite starkare utblandad också för att lösa upp sista. Men ja, den har ju stått i, jag vet inte hur många år under ett träd. Så det har vuxit fast ordentligt, kan man säga. Så att vi kommer nog behöva få lite grövre doningar. Ja, den ska jag ändå polera sen så man kan köra en liten grövre borste. Vad fan, vi provar att spola lite.
Mm. Ja. Äcklig. Fan till och med upp på bänken och allting. Nice. Ja, vi låter verkligen lite längre. Annars det där kommer ju faktiskt gå. Nu har vi kört på med medel omgång 2 på huven. Det är sagt sitter fast jävel. Men ja, vi spolar av resten av bilen och kollar hur det bär sig på andra ytor så att säga. Ja, då har du fått verka lite omgång 2. Kan man ta en multisvamp. Men nu vi ska ju polera den här då. Ska du inte polera bilen är det ju kanske en liten halvdum idé. För det slipar ju. Men ska du ändå polera så är det ju ett effektivt sätt för att ta bort det sista. Vi har ju en 5 minuters regel här. Och om det inte är klart inom 5 minuter då kommer jag ut. Och sen så bråkar jag på Jocke. Men det här var ju kanske lite väl... Jag tror att vi var... Jag var ändå optimistisk. Tänkte jag var också lite optimistisk. Ja. Men det gjorde det inte. Det har suttit för hårt för länge. Och så just den här björklaven liksom. Ja, den verkligen äter sig in. Det blir ju lite nasty. Men då har vi våran Onyx. Som löser typ alla problem alltid. Så jag tänker att vi lägger på den. Så tar vi en gammal skröten scrubpad. Och så kör du efter det liksom mot. Så att du borstar längst med i rätt riktning så att säga. Då händer det grejer. Du kan låta det verka lite också. Ja, så kan man göra. Det är ju helt rimligt. Men det här brukar ju faktiskt lösa de flesta sådana här problemen. Och då har du ett pH-värde på den här. Så du har ju också typ power clean du kan använda. Då börjar pH-värdet krypa upp lite för mycket kanske. Och då också, det går absolut. För vi ska ändå polera den. Men det är fortfarande... Ju mildare desto bättre. Onyx är lite snällare. Ja. Men funkar lika bra typ. Men den här har ju fått sig lite... Inte kärlek. Nej, den har ju fått sig... Den har fått smaka på livets hårda skola så att säga. När den har fått stått ute där och skruttat i en väldigt lång tid. Och det är ju intressant för de här lyckas ju på något jäkla vänster krypa ner i porerna liksom i lacken och fastna som att det faktiskt växer fast. Så ser man här också att det här får nästan lite så här blödande däckeffekt på de här. Det kanske är gummi de här. Det måste vara det där mjukmedlet som det är gummit som de har tillsatt i de här algerna också. Som folk säger. Men det går ju alldeles utmärkt. Så nu lägger vi på 10 minuter så är vi klar sen. Och jag vet inte om ni har sett det än så länge, men den är ju faktiskt väldigt, väldigt fri från rost för att vara en Merca om man säger så. Det är bara här bak i lilla hörnet för att det är en skada. Ja. Annars är det fan... Mossa finns det dessutom. Sen får man också den här gamla lukten. Den gamla soppan. Ja, det är soppalukten också. Nej, men jag tänker mer på det här. Med just de här lavarna och skiten som man löser upp. Och tillsammans med någonting alkaliskt så blir det som en speciell doft. Som ändå är lite nice. För att den är sjukt onajs egentligen. Den är riktigt onajs, men det är så lite nostalgi. Jävla mest är det. Ja, det ska vara lite så här. Det ska vara lite sensuellt, en liten mjuk pensel och så här. Men istället blev det flås och stön. Det är så här, vad heter det? Masochist, sadist, ASMR. Typ så att man bara tycker det är nice och lyssna på folk som... Ja, men någonting sånt. Ja, det är till dig. Det kan vara bra dragen där. Ja, det där svarta på taket är ju fan värst. Lätt värst. Det är inte ens så roligt. Nej, det var stabbigt alltså. Men jag kvarstår, jag håller fast vid
Om man säger så här, då hade den här fått stå ute i regnet i 2 dagar så hade det varit lättare att göra rent den sen. Om man säger så. Ja, så är det. Men nu står den inte ute i regnet och vi ska ju förhoppningsvis sätta igång och polera den här idag också. Är det jobbigt? Ja. Det är någon jävla slarvpelle innan mig som gjort skitjobbigt. Nämner inga namn, Niklas. Ja, han var här. Ja, nu har vi borstat mycket länge och hårt. Nu ser han vit ut, så vi spolar av och kollar så att det känns bra. Det har nästan tendenser till lite avrinning. Ja, sjukt nog. Kör på Fallout, flyger och sportagare vid hela. Det kan man ju behöva en liten kluss av. Fuck. Här var inte bra, Robin. Laga på ett lager foam, svampa av, spår av, torka, så det är ganska nice. You know these bills ain't gonna pay himself. Had to make a couple songs that made me hate myself. Had to wait in line, I had to pay myself. I had to put some numbers up. Jocke, nu ska du tvätta här. Nej, No. jag vägrar. You know the drills. Jag vägrar. Jag vill inte. Du får inte spåra med högtryckstvätt på motorn. Det får man. Får man det? Mm. Det är en gammal bil. Din bil, du bestämmer. Nej, det får man göra. Bra. Försiktigt. Bra. Jag ska börja med dammsuga för det är så mycket mög överallt här. Så börja med dammsuga bort det värsta. Jo, men det är ju någonting med gamla bilar som har stått länge. Det luktar så här, kanske lite råttkiss och lite gammal Merca. Du vet den här tyska kvalitetsdoften från den tiden de faktiskt gjorde saker i dig. Även om det här är en billig bil så är det fortfarande en bra, alltså tyget i den här kärran eller ratten, känslan i ratten är ändå, det är bra skit någonstans. Så det är någonting som är nice med den här och förvandlingen kommer ju också vara så här riktigt satisfying. Den kommer gå från, ja, ni såg hur den såg ut till att den kommer se ut typ som ny. Och det är kul. Men det är ju en väg vi ska gå innan vi är där. Och nu har jag först tappat bort min pensel. Där var den. Kör vi lite motortvätt. Degreaser Pro. Lösa upp olja och sådana smutsar. Likadant det här. Han vet att det här det kommer ju bli bakslag för honom. Det vet han ju redan. Men han tycker att det är kul så. Kör vi på spotless för att lösa upp leran och organisk smuts. Sån här transformation kommer vara så jävla nice. Kolla på golvmattorna, vilken jävla kvalitetskänsla det är alltså. De där blåa där borta, där snackar vi, där de fortfarande kvar sin gamla, vad ska man säga? Nej, men det är liksom någon form av odödlig kvalitetsfeeling som det känns som att om 300 år kommer de här mattorna vara lika fina. Bilen kommer typ av kanske försvunnit. Det är fan sant, för att de där är liksom, de är inte dammsugen på väldigt länge. Ja, alltså typ ny. Ja. Då hade du stått sådär då? Nej, men jag väger ju inte 14 gram eller så att vet du, kan ju bero på det. Men alltså, jag står på hjulet och här stöd. Ja. Sen kan det ju bero på att det är Jockes bil så att han kan stå lite grann. Hade det här varit en kundbil så hade jag ju troligtvis
sparkat Jocke om man hade gjort sådär. Det blir lite gojigare med den här. Som en lite mjukare. Nu är det ju riktigt rent. Men för att hålla det rent då, så kör vi på lite satin på alla gummi- och plastdetaljer så att det får en vattenavvisande yta och skyddar och ger en liten lyster så att säga. Här är ju perfekt att använda Wipe Force-rullen då med de här. För att ja, det är ju oftast kanske lite griskvar någonstans så de blir väldigt skitig och så blir det ju en liten flottig yta. Det går ju såklart att tvätta det också, men det är jävligt nice att ta en sån. Istället för att ta en finare duk då. Den här är ju fin den också, men inte lika fin. Det finns ju spår av kritning på den här bilen kan man säga. Nu ska vi polera den här. Nu är den ren. Men väldigt matt och tråkig. Tror att vi kommer få jobba på rätt bra med den här huven faktiskt. Det är nog riktigt djupa etsningar med tanke på hur svårt det var bort. Det är... Vi skulle kunna göra så att vi kör en snabbvända för den kommer bli blank skitfort. Men så får vi försöka filma och se om man kan se de här små kraterna vi kommer få jobba med. Kan vi börja där, sen är det bara harva av bilen. Nu kör vi igång och då kör vi alltså som 95% av alla andra gånger. Heavy cut. 250 ml. Räcker hur länge som helst. En heavy wool trissa och en DA15. Så kan vi ha, nu kommer ju farsan Baloo här också. Kunna filma han, för han var med på. Ja, fel. Här kommer 1%. Med en hjälm till. Ja! Sitter du hjälp dig? Ja, jag tänkte att du... Säkerheten först. Ja, men då kör vi. Hej hörni, välkommen till Ork the Clean. Nu ska vi prata om polermaskiner. Här har vi våran DA15 som vi tänkte att vi slänger in en liten så här reklamsnutt här. Här har ni alltså DA15 som ni får 15% rabatt om ni använder koden. Vad är koden? DA15 va? DA15. DA15. Den här är super strong. Den är så att Jocke skulle kunna sitta och åka runt på den utan att den sackade det minsta. Det har vi provat. Ja, det gick exakt. skitbra. Nej, men den är helt brutalt stark. Den är starkare än de här andra märkena ni tänker på när ni ska jämföra. Och den är väldigt tyst, den är väldigt, vibrerar väldigt lite och bara helt fantastiskt välbalanserad och bra maskin. Smidig, går att hålla både så. Får fin grip här så du kan hålla så. Så Böjlig sladd. handla en sån. Så går vi tillbaka till marschen. Ja, men här ser vi ju vad jag snackar om. Det är ju väldigt, väldigt etsat djupt. Tror inte att det finns så mycket vi kan göra med det här mer än att bara plöja på. Så det kommer ta sin lilla stund där tror jag. Nu ska vi prova att slipa bara för att det här kommer ta years and years annars. Får vi se om det funkar. Vad var det för papper? Vi kör 2000. Ja. Och så råkade det vara 300 år. Nej, vad ska du hålla på för? Det blir bara en massa smet, det är ju för mycket oxid här. Geggelur bara. Jag håller på i flera år. Vi kör mitt på. Ja, kör bland. Jag skulle ju gissa på att det inte finns jättemycket färg och slipa på här, men ja, kanske är vi här igenom. Vi får se hur det går.
hur det är gå. Det här är ju riktigt idiotiskt egentligen, men samtidigt så... Jävla etsningar alltså. Ja, men det är ju mycket. Det ser bra mycket bättre ut än det gjorde innan, så att det går ju att slipa om vi vill. Kör. That's the key to success. I keep seeing the steps. I'm giving God what's his and keeping the rest. Jag vill bara säga det att nu när jag kör så ser ni det också, att jag har ingen så här småpojks körstil, utan man tar sina stabbiga 90-pannor och eller blöta 90-pannor är väl egentligen, men skitsamma, ni fattar. Lägg lite axeltryck, ta i när ni kör. Då går det mycket fortare. Ja, nu ska vi visa hur man gör rent spegel med stjärtgräs. När det ser ut så här, när det är oxid, då kan det ibland vara svårt att få till det riktigt bra om man bara lägger trimcoat typ på. Och det märker man just det här när det är sådär. Då kan man ta lite sån här super, där är så här 0000 stålull. Så drar man så här, så slipar man bort det absolut yttersta. Och det syns liksom, det blir liksom inga tydliga repor eller så, utan det blir bara att man får bort oxiden. Så gör man så på hela spegeln, sen kan man behandla den. Då blir det super nice. Kan jag skaka fram lite trimcoat här om en liten stund, så kan vi visa resultatet. Då lägger på lite trimcoat. Bra, kör då. Oj, vad jag hädde på. Fan. Det där var överdosering. Överdosering. Det blev lite mycket. Sen är det ju... Då kör vi lite trimcoat på plastdetaljerna. Så när man inte kommer åt kan man ta min toolkit och så en liten puffpinne. Komma in här då. Kommer man åt alla små skrymslen och vrån. Det är bra. Så blir det riktigt gjort. Ja. Kan vi törka över. Ja. Som det. Ja, men nu är vi alltså klara med den här turbo-overhaulen. Jag sa precis det off-cam att vi har lagt typ lika mycket jobb på den här bilen som på dörren på Daihatsun, vilket egentligen är orimligt. Men ni ser också skillnaden. Det är ju ganska nice. Och nu vill jag att du ska dra en sales pitch på varför de ska köpa den här bilen. Problemet är att jag tror inte att det är någon som hör någonting igenom den här. Jo då. Vänta. Ska det vara så. Hörs det bättre nu? Ja. Mercedes-Benz 190E, 2 liters urstark motor. Aldrig, aldrig vinterkörd, alltid stått inomhus, bra skick och så. Nej men den är skitfin, ingen rost, skitnice så. Jävligt bra brukis helt enkelt. Bra brukis, men ändå en liten touch av den gamla goda tiden, så att säga. Exakt. Följ oss på sociala medier, YouTube, prenumerera och aviseringsklicka i och allt sånt där. YouTube, TikTok och Crunchyroll. Exakt så, alla sådana grejer. Bra.